Innan Gottfrid Billing 1898 blev biskop i Lunds stift var han under 14 år biskop i Västerås. Han föddes i Önerstad utanför Kristianstad och kom från en stor skånsk släkt som är känd sedan 1600-talet. I början av 1860-talet skrev Gottfrid Billing in sig som teologiestuderande vid Lunds universitet. Och det var i Lund han kom att ha sin bas under större delen av sitt yrkesverksamma liv dock med ett viktigt mellanspel i Mellansverige. Billing företrädde en mycket konservativ politisk uppfattning som ibland har kallats för Oscariansk efter kung Oscar II. 1881 blev Billing professor inom praktisk teologi vid Lunds universitet och tre år senare blev han utnämnd till biskop i Västerås stift. Han kom att företräda Västerås i riksdagens första kammare på den konservativa bänken. När han blev biskop i Västerås kom han att fördjupa sina kontakter med kungahuset vilket var en anledning till att han utnämndes till överhovpredikant 1885. Billing kom därmed att stå kungahuset och inte minst kung Gustav V mycket nära och i riksdagsdebatterna motsatte han sig varje förslag som innebar utökad allmän rösträtt. När en ny arkebiskop skulle utses år 1900 fick Gottfrid Billing förfrågan om han ville ställa upp efter Aron Niklas Sundberg, ett erbjudande han tackade nej till. Däremot tackade han ja till att överta Sundbergs plats i Svenska Akademien en plats han till sin död 1925.